Du vet, jag vaknade i morse i en 60-åringskropp. Och det jag saknade i kroppen var en sista gnutta hopp. Och det är lätt att det blir flaskan utan varken tjej eller jobb. Jag måste pantsätta själen för att må som folk en stund. Och köra banklån och sälen för att få må som folk en stund. Om det är priset ni betalar må jag hellre som en hund. Jag hör dig snacka karriär, men du har ingen plats för mig. Och du är multimiljonär, men du har ingen slant till mig. Jag vet att Belzebub och gänget har en särskild plats för dig. Gött att förnekelsen funkar. Gött att förnekelsen funkar. Kul att förnekelsen funkar. Så att ditt leverne funkar. Gött att förnekelsen funkar. För den funkar fan inte för mig. Du jobbar 50 timmars veckor för att betala av din bur. Sen får du ta dig några bläckor för att glömma bort ditt jul. Och du kan springa tills du blöder, men du kan aldrig ta dig ur. Ja, det ska jagas efter prylar som vi inte behöver ha. För vem vill bada i sin lya när man kan hyra ett spa? Och inga goda råd är dyra om de kan få dig att bli riktigt smal. Så varför nöja sig med mindre när du kan få så mycket du vill ha? Varför bry sig om bekymmer när du kan köpa lyckan med? Och när ditt lyckorus försvinner, vet du var du kan hitta mer? Gött att förnekelsen funkar. Kul att förnekelsen funkar. Gött att förnekelsen funkar. Gött att ditt leverne funkar. Gött att förnekelsen funkar. Men den funkar fan inte för mig.